Åh, vilken skönhet. Den är läcker, den är. Oj, den kan man inte motstå. Tur för masken att inte fjärilar käkar maskar. Ja, just annars det. Hade den varit död när som helst. Det här har vi. Den rör sig så fint också. Men fjärilen ser ut som att den har lite, den är inte riktigt så smooth, men det är vackra färger. Mycket fina färger. Och jag tycker det är häftigt med glasspinnar. Ja, det är glasspinnar, nu ser jag. Vad smart. Man tar det man har. Mm. Många glassar har gått åt. Ja. Hoppas det var goda. Ja. Just. Ah, och veven. Veven känns bra. Ja, veven känns bra. Det går fint. Ja.